den här killar? Ja. Ja, vad sa du? Är ni tyngden på båten? Ja, Vart är vi, tror ni? Nej, inte Mollösund än. Grundsund är det här. Ja, det är Grundsund är det. Och sen är Gullholmen, Islandsberg är snart där borta. Va? Vart ska vi till Gullholmen? Nej, Mollösund kanske. Hur långt? 2 timmar kanske. Jag vet inte. Ja, en och en halv. Mamma är också med som tyngd på den här rätt sidan.